Det svenska kungaparet befinner sig just nu i Aachen i Tyskland. Där ska nämligen drottning Silvia inviga världens största ridsportstävling Shio. För i år är Sverige och Svenska Ridsportsförbundet officiellt partnerland vid tävlingarna. Den officiella öppningsceremonin äger rum på tisdagen. Då ska drottning Silvia invigningstala på tävlingsarenan inför en publik på närmare 40 000 personer. I sommar har Silvia varit drottning av Sverige i 40 år, men i Tyskland räknar många henne som sin egen. Och på det lilla torget framför stadshuset hade över 500 personer samlats under måndagen för att se det svenska kungaparet. Där hölls ett program som pågick i nästan en timme, där bland annat det svenska livgardet hade en uppvisning. Det dansades även midsommardans och flera svenska traditioner visades upp.